Det är fredag, det är SVF morgonstudio. Vi är äntligen tillbaka. Jag heter Rasmus och då har jag med mig Martin, Annie och Tobias. Jajamän, snabb fråga. Vad tycker ni om räkmackor? Nej, det är inte rast. Alltså, Biss. Räkor är okej, men inte i kombination med macka. Ingen vill räkna räkmackor. Nej. Ja, och det är tråkigt. För vi ska prata mer om det, vad den perfekta räkmackan ska innehålla. För det är räkmackans dag idag. Man kan prata om folk som har glidit in på räkmackor. Det kan vara intressant. Det kanske är någon externatare där ute som har med sig en räkmacka idag också. För då slipper man de långa köerna till mikrovågsugnarna. Men inte trängseln. Vad gör man om man verkligen har tid eller plats att äta i köket? Internetstiftelsens rapport Svenskarna och internet kom i veckan och den visar att 28% av personer mellan 12-19 år under året har utsatts för oönskade kontaktförsök och 14% har fått stötande bilder skickade till sig. Har någon av er i studion upplevt något sånt? Det ska vi prata om strax. Som du hör har vi ett spretigt program och idag ska vi börja med det här. Det här? Ja, för den 28 oktober delas priset Pri Europa ut i kategorin Årets europeiska journalist. Och en av dem som kan vinna är SVT:s Rysslandskorrespondent och tidigare SVF-are Elin Jönsson, som är med oss på telefon. Elin, välkommen hit. Tack så mycket. Jättekul att vara med. Yes. Hur känns det att vara nominerad till det här priset? Alltså det är helt galet. Jag var tvungen att läsa flera gånger, för det är de andra nominerade så unga personer, så jätte för mig stora journalister som jag har beundrat och följt i massor av år, som bara de är så tunga för det går inte att säga. Så att jag blev jätte hedrad att få vara med på listan. Det är framförallt journalister från Ryssland och som har varit med och grundat jätteviktiga ryska medier. Och sen så är det från Ukraina också, Kyiv Independent, som är superviktig under kriget. Och sen är det Jan Britt och en grek, som inte hör till den kategorin så att säga. Och tilläggas bör ju att en av de här i förra årets fredspristagare, hur känns det att vara med i det startfältet? Ja men precis, Dmitrij Muratov är liksom störst av de största. Det är ju jättehäftigt såklart. Och ja, nej, de allihopa förtjänar pris verkligen, och jag hoppas att det blir någon som vinner, som är någon som verkligen dagligen kämpar för demokrati och för yttrandefrihet. Och ja, så jag räknar verkligen inte med att vinna, det vill jag verkligen säga, för med tanke på att det här är personer som alla verkligen dagligen kämpar på ett helt annat sätt. Jag kan ju åka hem, när jag är i kriget i Ukraina, så kan jag åka hem till lugnet och demokratin och mina barn och ha det skönt hemma i Sverige i några veckor och sen åka tillbaka igen när jag har vilat upp mig. Precis. Det är så stor skillnad. Du gick på SVF i mitten av 90-talet. Trodde du att du skulle vara med i det här startfältet när du gick här? Nej, verkligen inte. Det trodde jag inte. Men jag bara älskade att göra radio och jag hade världens bästa lärare, Mikael Wenger, och det var jättekul. Och jag gjorde också en hel del radioprogram som jag fortfarande är väldigt stolt av. Igår satt jag på en AV-ting från SVT och snackade. Då satt jag faktiskt berätta om det jag gjorde när jag gick på skolan. Så att det var en jättebra skola och man har både väldigt roligt och lär sig otroligt mycket. Och det är en så himla fin gemenskap framförallt. Yes, vi säger stort tack Elin för att du var med här och stort lycka till nu när priset ska delas ut. Ja, tack så jättemycket. Bra, ha det så bra nu. Du med. Hej. Hej. Hej då. Bröd, majonnäs, ost, ägg, gurka, räkor och dill. Alltså tycker jag i alla fall den perfekta räkmackan ska se ut. Men vi tar frågan utåt först. Vad tycker ni att den perfekta räkmackan ska innehålla? Jag har ju då jobbat med att bre och göra räkmackor, så jag kan ju lätt berätta det. Majonnäs, ägg, räkor, tomat, gurka och en liten salladsbit. Mycket majonnäs och räkna då. Inte dill alltså? Det är väl i så fall en liten minikvist på toppen, men inte så att det ska blanda sig runt. Ja.
Vad bra att vi fick lite erfarenhet och lite mer för räkmackans sida i studion. Det är därför jag är här. Ja, välkommen. Tack. Jag har också gjort räkmackor, men jag är inte så förtjust i det. Nej, alltså jag har aldrig förstått grejen med det här. Vad är grejen med räkmackor? Det känns väldigt överskattat. Det är västkusten. Västkusten. Ja, men det är en hel kombination av allting. Det är som bröd, det får majonnäs, när sen får en stor bunt räkor på också. Och liksom, det blir en sån god kontrast med allting. För varför har vi ens en räkmackans dag? Det är en väldigt bra fråga faktiskt. Men jag gillar varken räkmackor i fysisk form eller personer som glider på räkmackor. Jag tycker att nej, jag har jättesvårt för det. Ja, den sista kan jag väl hålla med om kanske. Ja, men... vilka har glidit på räkmackor? Ja, alltså, när vi körde lite försnack om det här ämnet så tog jag upp en sak. Och det var som att alla bara så, vad är det så här? Ni vet att hovet... Jag tycker de blir kända för att Ludvig var tillsammans med Sara Larsson. Jag hade ingen aning om det här. Jo. Det här är allmänt känt. Ja. Det var liksom ingen av er boys som hade en aning om det här. Och jag bara tänkte så, alla visste. De gled in på att hon var känd liksom. Oh ja. Och nu har de kommit undan med det för att de typ gjorde slut och det har gått lite tid. Det är så oväntat bara tycker jag, med tanke på hur deras låtar är idag, att liksom han och Sara Larsson, jag hade ingen aning om det här. Nej, det kände jag var lite, ja, jag hade ingen aning om det, är tur att vi har de här två med oss, Martin, som koll på det här. Jag känner mig helt lost. Jag har ett annat exempel faktiskt, som är, det är lite mer, jag förstår om inte ni har hört det, men... Är det sport? Det kan vara sport. No. Kan vara så. Det kan vara sport, det var sport från Värmland till och med. För Färjestad tog SM-guld i våras. Deras andra målvakt Dennis Hildeby fick inte spela någonting under slutspelet. Han spelade några matcher under grundserien, men Och nu är det hockey vi snackar om. Nu är det hockey, ja. Precis. Men när de vann guld slog han då ut en bild på sig själv och första målvakten med captionen hashtag räkmacka. Och varför var han en räkmacka? Ja, han har inte spelat någonting. Han har inte spelat, han har bara varit med och tagit. Men han har ändå vunnit lika mycket guld som första målvakten. Ja. Det är ändå en bra start på karriären. Ja, men så är det väl med alla lag. Alltså fotboll och så också. Ja, alltså en gång om man ska få grepp på en räkmacka, då tycker jag faktiskt att det är då. Det är alltid fullt i matrummet på Hemgården här på SVF. Och vissa dagar får man köa i 10 minuter för att få värma sin mat. Dessutom finns för få platser att sitta på. Något som upprör eleverna. Det är för mycket folk på för liten yta. Alltså jag menar, när vi började här så fanns det bestick till alla. Och nu har det ju blivit så pass mycket mer folk så det blir helt konstigt. Ingen har tid att ens värma sin mat. Jag får springa till lektionen. Här sitter ni i klassrummet och äter. Man får egentligen inte göra det. Varför gör ni det? Det är lugnare här. Nej, det är väldigt mycket folk så det är mer stresspåslag. Vad säger du om att sitta uppe där man ska sitta? Det är trevligt när det inte är några andra människor där. Och när händer det? Typ aldrig. Ja, en torsdag i september klockan 12 var det 31 personer i lunchrummet och 16 av dem väntade på att få värma sin mat på bara de 5 mikrovågsugnarna som finns. I rummet finns det dessutom bara 24 stolar, så det säger sig självt att alla inte får plats. Nej, det är en situation där uppe så att säga. Och så här ser det ut också vecka till vecka. Det här är ju inte bara en dag som det var så här, utan man får ju liksom i det här rummet också där det blir en folkhögskola där man kan värma sin mat om man inte bor här, så får man typ, jag vet inte, armbåga sig fram ibland. Det är så mycket folk. Jag har typ väntat 10 minuter på att värma min mat någon dag. Bara stått och så. Ah, nej, vänta, där kom den till. Och där var den till Ikea. Och där var den till Ikea. Fast jag tycker nästan att bestickan har gått och blivit till det värsta grejen. Ja, men de ska man ju tydligen med sig själv. Vilket är helt nytt för mig också. Ja, men det står tydligen i det här faktabladet. Så nu är det vi som gör lite samhällstjänst och berättar det här. Bestick och glas ska man stå för själv. Hör ni, ta med besticken. Alltså, jag fick ju höra det här. Jag äter ju på skolan. Jag är en av oss som bor här. Men... Men den som jag stöter på där, det är ju långa köer när det kommer folk som ska käka där. Och då får man ändå, ja, men det går 2 minuter, så har du din mat sen. Mm. Men där är ju, jag menar, värma mat, har alla med sig en lasagne eller vad som helst, då tar det 4-5 minuter. Och så här såg det inte ut förra terminen när vi gick här. Varför det? Man får inte äta i klassrummen längre, som jag sa här när jag pratade med lite elever. Förra terminen så fick man lov att äta i klassrummen och då hade grafisk design och kommunikation egna mikrovågsugnar.
Och de är rätt många, det är två klasser som har tillkommit i det här rummet. Så där det en gång var en lugn lunchoas så är det nu total kaos, total anarki brukar vi säga. Och folk sitter ju och äter sina matlådor också i sofforna som liksom, ja, eleverna som bor här annars kanske sitter på kvällarna eller sådär. Ja, det är ofräscht. Ofräscht, ja. Jag tänker bara, liksom, vad tycker ni, så ska man få äta i klassrummet? Självklart. Eller speciellt, så här, vi har ju inget val. De flesta dagarna får inte vi till exempel plats i, där uppe i matsalen. Så då har alltså, vi... jag tycker det är sjukt ofräscht att sitta och käka vid datorn. Alltså, om man pluggar eller jobbar, ja, eller vad man nu gör. Liksom, då vill man ändå byta miljö kanske. Man vill komma iväg. Ja, men få lite lugn och kolla bort från den där jobbiga skoluppgiften man kanske har. Och liksom snacka med varandra i lugn och inte behöva liksom gå ner med matlådan till klassrummet. Som man inte får göra då här på skolan. Yes, men många gör. Yes, så vi kommer diskutera det här vidare nästa vecka. Och förhoppningsvis har vi då med oss någon ansvarig från skolan som kan svara på lite frågor om det. Porrsurfande, läkarbesök på mobilen och digitala brevlådor. Nu finns ny statistik på hur vi beter oss, eller kanske inte beter oss på nätet. Mm, exakt, de mäter internetstiftelsen i Sverige varje år. Det låter ganska tråkigt, internetstiftelsen. Men de undersöker allt från små barns till vuxnas beteende online. Och mätningarna handlar om just allt från porr, dating, shopping eller gaming. Vi kan till exempel se att användningen av e-legitimation eller bank-ID har ökat från 41-71% senaste året, alltså jättemånga som använder varje dag nu då, och att var tredje person främst köper sina kläder eller presenter eller julklappar online. Men en sorglig sak med mätningarna är att det går att se att mobbning eller näthatet fortsätter att öka. Det har inte minskat eller stannat av sedan förra året. De här mätningarna görs ju varje år. Och mätningarna i år har bland annat visat att var femte flicka mellan 12 till 19 år gammal har fått oönskade bilder skickade till sig. Och de här bilderna är i princip dick pics, det säger Måns Jonasson som jobbar med den här undersökningen Svenskarna och internet till Aftonbladet. Ja, det är ju tråkigt att höra sådana siffror, men tänker ni framförallt, Annie och Tilla kanske, har ni fått dick pics någon gång? Oh ja. Ja, jag tror också, jag är inte den där. Jag skulle nog säga att i alla fall 80% av mina tjejkompisar har någon gång fått en dick pic. Det finns ett extremfall och det är med min bästa kompis. Hon fick av en kille som hon hade träffat på Tinder och börjat snacka med på Snapchat. Hon fick alltså en god morgon dick pic, en lunchsnoppbild och en kvälls- och middagssnoppbild. Så det var liksom så här, vi satt där vid lunchen i skolan och bara vänta, nu kommer den liksom. Nu klockan 12, nu kommer den. Hur länge skickade han där? Det här pågick, för hon hade ändå fått en ganska bra kontakt med honom innan de här kom liksom. Så det här pågick ett par dagar, sen så blockade hon honom, för hon svarade aldrig på det och han begärde aldrig någonting av henne, utan han hade bara ett behov av att få visa sin stolthet. Jag har aldrig som kille, jag har aldrig förstått det här. Jag tycker det är så äckligt. Varför skulle jag vilja skicka till någon som inte kanske ens känner mig? Alltså, varför skulle jag vilja göra det? Ja, det är en bra fråga. Jag förstår inte heller. Men jag tror det är något behov av att liksom... Bekräftelsebehov? Ja, men ett bekräftelsebehov, etablera makt eller etablera dominans. Och sen så typ, ja, men att man har en liksom liten exhibitionistisk ådra. Men hur är det makt? Alltså, jag har en snopp, det är inte du. Ja, men, nej, men alltså så, jag bestämmer när du ska liksom vara i sexuellt syfte för mig. Liksom. Mm. Det har inte du den makten över, utan den här bilden får du bara. Och den kommer inte du kommer öppna den bilden för att du vet inte vad det är. Mm. Alltså jag tror att det är en liten sån spänningsgrej. Liksom. Det ligger säkert någonting i det. Det tror jag absolut. Annie, har du fått ta emot det någon gång? Alltså jag har ju känt mig så, det här är så sjukt, för jag har ju verkligen känt mig så förskonad. För jag kan bara komma på att jag har fått så en dick pic. Och det är ju en för mycket, det är faktiskt helt sjukt att man tänker så. Men det var ju någon kille så från Tinder som... Alla killar så, på Tinder, varning. Ja, när de säger så, lägg till mig på Snapchat. Red flag. Ja, lite så. Det var liksom verkligen, vi hade inte snackat någonting. Och sen är det plötsligt bara kommer en bild. Ja. All right. Ja, vad säger ni? Vill ni ha räkmacka idag? Nej. Det blir dock en shrimp tacos hemma hos mig. Shrimp taco? Ja, men det är ändå lite samma tema. Mm. Du går ändå på shrimps efter riktpicksamtalet här, du. Alltid. Precis. Vi säger
tack för den här gången. Ha en god fredag. Ja, precis. Vi ses samma tid nästa vecka. Hej då. Som vanligt. Hej då.